När jag började intressera mig för Palmemordet så kom jag ganska snabbt till en övertygelse, kan man kanske kalla det, om vad jag trodde kring mordförloppet. Jag var i alla fall ganska övertygad, inte 100%, men jag trodde mycket på det så kallade mötescenariot. Just eftersom det finns en del som tyder på att makarna Palme samtalade med gärningsmannen några sekunder före skotten föll. Och ni som har följt med ett tag på min kanal, ni känner ju såklart till vilka vittnesmål det är, och jag har gått igenom till exempel taxichaufförens vittnesmål, och jag har gått på djupet med en del andra vittnesmål, bland annat CA har jag pratat om, som stod parkerad höger ut så att säga i den här bilden. Hon satt i en bil till höger kan man säga om den här bilden. Blickade mot mordplatsen, och vi har ju då taxichauffören som stod här på vid trafikljusen här och blickade vänsterut och såg tre stycken som stod vända mot varandra på vänster kant, som man säger, och pratade. Och jag har ju försökt att lokalisera lite mer exakt var de har stått och pratat, i så fall om det är kanske som Gunnar Wall har fört fram, att de stod söder om den här annonspelaren. Och det finns något klipp också där jag visar att taxichauffören faktiskt verkar placera dem här framme. Att det är där de står och pratar. Att det var där det hände som de stod vända mot varandra. Jag kan inte säga att jag är helt övertygad om vad han menade redan från första början. Alltså när han framträdde i media dagen efter mordet. Utan då uttrycker han ju sig att det är på vänster kant han ser tre stycken som är vända mot varandra. Och vänster kant, ja, det kan ju betyda. Det kan betyda här, det kan betyda hela vägen egentligen fram här. Och då blir det ju snarare vänster, snett framåt vänster. Men fortfarande på vänster kant kan man ju säga. Det fanns i alla fall, trots de här oklarheterna, tyckte jag ändå mycket fog för att makarna Palme har pratat med gärningsmannen. Och man kan också lägga till vittnet Björkman som befinner sig ungefär här när det kommer förbi tre personer som ser ut att vara i sällskap med varandra. Fram tills någon, den tredje, skjuter och lämnar platsen. Nåväl, jag tänkte bara prata lite här om mötescenariot och hur jag ser på saken idag. I alla fall tänkte jag ta upp lite en kritisk synpunkt på mötescenariot som gör att jag är lite mer skeptisk idag än vad jag var tidigare. Jag kan förstås inte hävda att det inte har skett ett möte. Det finns ju faktiskt stöd hos ögonvittnen för ett ögonvittne i alla fall för att det skulle kunna vara så. Men jag tänker mig att idag prata om en ganska viktig kritisk invändning som man kan ha mot det så kallade mötescenariot. Och den kritiska punkten, den bottnar faktiskt i närvaron av vittnet Björkman, som har varit utanför bankomaten tidigare och som är utanför Dekorivmas ingång när skotten faller. Vi vet ju alltså att han har rört sig norr, från norr till söder, och är här ungefär när skotten faller. Och då kliver han in i porten, eller ingången här, som den här bilden visar. Och här borta har vi då Lisbeth Palme böjd över Olof Palme och mördaren som försvinner. Och men jag kan väl säga så här då att om mördaren eller en medhjälpare till mördaren har bestämt ett möte med Olof Palme, som det finns de som menar då att det skulle vara ett möte här. Jag tror Lena Andersson, Lars Borgnäs, Gunnar Wall tror att det kan ha varit någonting sånt. Om det var så att det fanns ett
möte som skulle ske här mellan Olof Palme och den som blev mördaren eller kanske medhjälpare. Nåväl, om det är så att det är en väntande man som står här och väntar då på att makarna Palme ska dyka upp, vilket ju skulle kunna rimma med det som vittnet Morelius ser, som ni ser i den här bilden ungefär vad han har haft för vy. Om det är så att personen som skulle möta makarna Palme stod och väntade här, då borde ju den personen genast ha tänkt om en mötesplats när han märkte närvaron av vittnet Björkman då, som är här borta, eller ja, han är i alla fall på den här sträckan och han blickar ju söderut som vi vet. Om det stod någon och väntade som skulle möta makarna Palme här och som märker att det finns en annan person som väntar på den här sträckan, som tittar sig omkring och som verkar inte ha så bråttom därifrån. Om man då är den personen och vill hålla en låg profil, vilket man kanske vill om man väljer att ses på en mer folktom gata, som ändå inte är helt folktom, men ändå, man vill träffas en bit från bion. Om en sån person märker närvaron av ett blivande vittne, då borde ju i så fall den personen ha approcherat Olof Palme längre norrut på Sveavägen för att avhandla det ämnet som man eventuellt då skulle prata om. Man vill ju inte gärna möta makarna Palme och bli sedd av ett vittne och ha ett möte och veta då själv att här kommer ske ett mord, antingen av personen själv eller av en okänd person som den här personen i så fall hjälper. Då borde det ju snarare vara så att man tänker att ja, här bestämde vi att ses. Makarna Palme kommer från bion. Jag bör röra mig norrut för att inte väcka uppmärksamhet från ett vittne då. Som är Björkman helt enkelt. Detta tycker jag talar för att mötesscenariot bygger på ganska svaga grunder egentligen. Och jag kan ju även nämna då de många vittnen som har hävdat att den här hörnan, Dekorima-hörnan, var tom, folktom före mordet. Och vill ni veta mer om det så kan ni titta på Mysterier på mordplatsen avsnitt 43. Om vi då har vittnet Björkman placerat ungefär utanför bankomaten spanande söderut, så ser ni ju problemen med att som gärningsman vidhålla en mötesplats i detta område. Även om man skulle ställa sig bakom en annonspelare, så ser ni ju att tre personer blir upptäckta. Om nu Björkman befinner sig här, men även om Björkman skulle vara mycket mer söderut, eller mycket mer, men i alla fall vid ingången, så är det ju ändå en stor risk som gärningsman att hålla kvar vid sin plan och möta makarna Palme här. Det vore ju mycket klokare om man står och väntar här och ser ett vittne längre norrut, att man lämnar den här platsen och går åt det håll som man vet att makarna Palme skulle komma. Om man inte visste att han skulle komma härifrån, utan kanske trodde att det skulle ske från den här sidan, så borde man ju åtminstone inte stå synligt här. Vilket ju ändå är vad Morelius borta från sin position hävdar, att mannen som sköt stod här vid, till höger om ingången kan man säga. Och det här tycker jag är en invändning mot mötesscenariot, som i alla fall en invändning mot att mötet skulle ske här, som jag tycker är ett ganska starkt argument helt enkelt emot mötesscenariot. För gärningsmannen kan ju inte ha varit helt dogmatisk om var mötet skulle ske. Har man avtalat den här platsen och man märker ett vittne, någon som står här och väntar och spanar åt det här hållet, om man då har planerat att mörda, då tror jag inte att man ställer sig i 43 sekunder eller någonting sånt och samtalar just här, utan då skulle man nog snarare röra sig norrut där det dessutom var mörkare.
Vi har då mordplatsen här. Och som ni ser så är det ju mörkare ljus här. Det är mycket mörkare. Skulle man ha avtalat en plats som denna då för ett möte. Om man ser ett vittne i närheten så ja, då möter man kanske upp makarna Palme snarare här borta någonstans där det är ganska folktomt. Alternativt kanske man rör sig söderut, ställer sig på en plats och ser efter hur platsen, om man nu ska säga, utvecklar sig vad gäller folk då. Har du ett vittne, nämligen vittnet Björkman då, som står precis i det här området och du har tänkt dig att möta och eventuellt mörda, ja, då tror jag inte att man står kvar helt enkelt så som Morelius menar, och dels på då han menar ju att det har stått några av samtalet här. Jag kan ju passa på att säga att vill ni få en mer djupgående analys av vittnet Morelius och den så kallade Dekorima-mannen så hänvisar jag till avsnitten Mysterier på mordplatsen del 36 och 38 där jag går igenom hur de hänger samman. Hur Morelius observationer hänger samman med vittnet Björkmans observationer. Men om vi nu tänker oss ändå, eller vi zoomar ut lite och kan zooma in här kanske dock, så är ju Dekorima-hörnet väldigt intressant som mordplats. Det är intressant varför gärningsmannen slog till just vid Dekorima. Men det ger inget stöd för att han hade kunskap om att det var just där makarna Palme skulle promenera, menar jag. Några intressanta följdfrågor som man kan ställa utifrån det här är ju om gärningsmannen inväntade han den mest lämpliga platsen. Och vad innebär en lämplig plats? Ja, kanske framförallt att den är folktom och kommer med en flyktväg som är lämplig. Vilket stämmer på Dekorima-hörnet. Den kanske inte är lämplig utifrån ljusförhållandena beroende på hur man ser på saken. Men det är i alla fall en flyktväg. Och det är, ja, man kan ju inte säga att platsen är helt folktom. Men hörnan var ju folktom i alla fall. Det fanns ju människor i bilar och på den här sidan av Sveavägen. Så på så sätt var det ju inte den mest lämpliga mordplatsen. Men man kan ju fråga sig då, för vi vet att makarna Palme hade korsat vägen och hamnat på den här sidan. Var hade gärningsmannen slagit till om inte Lisbeth och Olof Palme hade korsat vägen? Om de hade fortsatt att gå här bland en massa människor söderut. Hade gärningsmannen slagit till här någonstans? Eller hade han väntat bra mycket längre? Och var skulle det i så fall bli en lämplig flyktväg? Några andra, så att säga, mysterier på mordplatsen i rent bokstavlig mening är ju att gärningsmannen bör ha haft kunskap om att makarna Palme saknade livvakt denna kväll. Frågan är bara hur gärningsmannen hade fått den kunskapen. Antingen är det någon slags insider-mord, eller så kanske gärningsmannen hade tillfälle att observera Lisbeth och Olof Palme innan de gick in på biografen. Ja, kanske rent av inne på biografen. Att observationen skedde inne på biografen. Och jag kan väl säga att för er som inte är medlemmar i kanalen så väntar lite intressant material i kommande avsnitt av den lilla serie som jag har inlett bara för medlemmar. Där det finns en person som hävdade att han såg den här filmen. En misstänkt person som menar att han såg samma film som makarna Palme. Men jag ska inte gå in mer på det just här. Jag vill tacka er som har tittat och jag tackar också er som har swishat ett stöd till kanalen. Jag vill också tacka er som är medlemmar. Jag rekommenderar alla att titta på Mysterier på mordplatsen, hela serien, men framförallt avsnitt 36 samt 38.
Och vill ni stötta kanalen får ni väldigt gärna göra det via Swish på nummer 070 294 7884. Tack för att ni har tittat.